Välkomna tillbaka till Mansforum. Du Torbjörn. Ja, André. Vad gör du helst en vanlig dag efter kriget när du kommer hem? Ja, då slår jag mig ner i min länstol och så slår jag upp en rejäl whisky. Ja, men det är typiskt oss karar, va? Vi älskar ju whisky. Så idag ska vi lära oss mer om denna ädla dryck. Ja, så här har vi samlat ett urval av lite olika whiskysorter. Vi tänkte vi skulle börja med att lära oss känna skillnad på den klassiska skotska whiskyn som görs av korn och bourbon som tillverkas av majs. Lagavulin, som är en klassisk whisky. Eller som skotten säger, whisky. Whisky som ju är gaeliska och betyder livets vatten. Livets vatten. Whisky. Hur starkt är det här egentligen? 40%? Det är ju livsfarligt. Vi kan stå och bli snurriga i huvudet här. Vi ska prova en bourbon också. Det här var alltså en bourbon som är ett amerikanskt märke och den heter dubbelt här. Det är Jack Daniel. Jack och dag. Sambo rombon en liten bygger utan gata. Den ligger inte långt ifrån Rio de la Plata. Nästan i kanten var den blåa Atlanten. Och med pampa skav om sig många hundra gröna pil. Jag kom dit en afton i april, för jag ville dansa tango. Lämna mig, Torbjörn. Nej, jag är här, André. Jag har aldrig mer, tycker jag.